Bina har sight. Ah, fuck. Ni får gärna vara det. Han har bomb eller? Han har bomb. Ladder. Men det ska inte gå så bra med sådana. Vad säger du? Lägg av! Granen är Gavens cancer bulldog. Jag och du kollar inte ens nobhörn alltså? Jag är iskall, Carl. Varför skulle han sitta du kollar, in, du kollar inte riktiga hörn heller? Jag gör en 360 med planten, så iskall är jag. Han har sådant, varför ser det ut som att han bryr sig? Exakt. Bitch. Alltså jag orkar inte att du vinner va? Det är så jävla lätt! Han hoppar ut. Fuck. Av för lång. Bommen ligger för dig. Nice. Det var AB'n. Nu är det inte uppenbart att bommen ligger för dig längre. Wow, jävlar, fuck. Ja, jävlar. Det var helt sjukt. Nu ska du planta bomben och acea så har du gjort allt man kan göra på en runda. Yes, sir. Jag plantar bakom dig. Nej. Du fick varken planta eller acea du, din jävel. Nej. Nice. Det är absolut sista. Va? Nice. Sista trappan. Du har kitten inte plantat för trappa. Du kan planta, du kan deffa här. Eller inte. Jo då. Han är så jävla äg. Jaha, okej. Okay. Fuck you. Bra. Kör vi snabbt. En appa tror jag. Nice. Oh. En kvar. Jag tror han var på då. Ja. Håll, håll. Nej, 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 jag har smakat sight. Åh oh, nej. Jag har ingen depp. Det har ju jag. Jag har ingen depp. Han är på sight. Oh my god. Ligger av och fel på. Det där var lustigt. Smoke på. Ja, han var modigare. En appa också. Fint. Åh, oh, nice. En till appa. Nej. Vad? Oh. Dojan är den. Ja! Nice! Oh my god! Om de ligger smoken här. Ja, jag har smokat. Så hoppar jag upp på den här. Ja. En nära kort. Du kan rotta grej. Ja, jag har eld. Ja, hopp har vi där mot den. Bomb. Hjälp. Jag pushar ner banan. Short. Han sitter lite bara. Jag är bäst. Oh. Hej, Disco, du har 1337. Jag behöver en kill till. Om jag pingar 69. Oh my god. Du får någon, jag gjorde 27. Jag gjorde 98 igen. Jag gjorde 27 också. Jag pickade... Oj, nej dog då. Ja, okay. Tack. What? Två då, okej. Okay. Tre är så många kvar. Vad synd. Lo. Okay. Du är helt lag borta. Okay. Alla lämna. Då... Va? Va? Det kan vara Glan som har connection-problem, men vi... Jag bara... Va? Va? Okej. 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 Ah, nej. Wow.
Sista var pool. Hinnan ens. Bomb has been planted. Okej, till alla. Det kanske inte han vet. Nej, exakt. Diffusing. Nice. Ta det chill. De vet typ att du är här dock. Ja. Åh! Oh my god! Det är en episk line-up. Det är nu du går in och dör. Fuck. Tangen. Jag tar honom. David. Anime. Sandwich. Bocka röd. I box kanske. Targets. Ja men. Nu är det bara. Gått tillsammans då. Okej. Jag Molly. Ja, okej. Men jag flashar ut oss så kör vi. Ja då. Karl fiskar. Det där var så jävla lättläst va? Ja, den är på den. Åh, en AK-47. Tre skott. Hur många behöver man med en AK? Nej. Jävla livet en kille. Det där var så kaxigt. Får smaka sin egen balle här. Jävlar. Fan vad tomt det var banan nu då. Jag smokar B och så går vi in och... Wow. Är det midpush eller hur? Han var nere, långt ner banan. Gå in A tror jag. Ni är tillsammans. Alltså käft med. Oh wow. Vilken... Vilken lång. Okej, så en lång och förmodligen en kommit. Bra nade. Oh, super nade. Wrecked son. Kort. Det är fint regat. NVN-statistiken ökar ännu mer. Jävlar, han stod han ju. Ja, ah, jävla inne jag backar. Kör för detta, kör för detta. Där ja. Det är en kvar. Det är en kvar. En är koffis. Johan! What? Vilken stickar play! Stickar den. Ja, ja, herregud, det här är easy peasy. På loop och... Ja. Kom igen, grabbar. De har lyckan. Hör det. Epic. Nej, jag träffade. Det ser man. Fink. Mycket, mycket bra grabbar. Mycket mer spelat. Nu kan vi ju överleva här med min... Mindre än 14 HP för bomben är plantad längre bort. En elevator. Vad för 20 år, Vega? Vad händer? Du lever han? Va? Va? Det var en fiende där sen va? Ja, ja. Det var... Va? Du, han plantade en anka fortfarande. Oh my god. Vi är död. Pitt död. Akta lång. Pitt lång. Okej. Pitt död. Du har bomb, Karl. Ja, jo, men... Det är så läskigt. Okej, okay, jag gör det så. Håll kort. Okej. Två långa. En kort, låg.
Kan man vara blindare? Ja, det är så jävla fint, Vegard. Det är så jävla fint. Det är så galen. Hur? Kan jag få ett dropp av Alling? Av banken? Ja, Alling droppar man varenda jävla runda. Han är sjuk. Åh, var det någon som såg det? Nej, det gjorde jag inte. Din jävla AVP gjorde världens jävla... Så här, det såg inte ut som att den följde fysik när den rullade runt där. Alltså. Ja, du hinner då. Spring bara fort. Nej, inte med den. Skriv snabbare får det gå. Han kommer inte vara här. Vad är det som? Åh, du ser honom! Alltså vilken grej! Han kommer. Från Arch kommer han. Ja. Nej, jävel. Inte David. Vegard, de tar bomb ifall du inte går tillbaka så. Jag tror de redan har satt dem. Förmodligen har de inte sett den, den ligger där uppe. Hej, Stiget. Hello. Vad fan är den? Ah, där. Det är inte optimalt. En window. De kan inte se dig. Det där är en window för dem, bara så du vet. Det är, jag vill inte ta risken. Bra, planta pappa. Tänk om man kan få ett Asa. Vad glad man har blivit då. Wow. Nu är jag killkåt som attan ska ni veta. Jag har 100 HP och 4 kills. Sista killen är inte jätterålig så. Nej, det är han alltså. Attans. Det här verkar inte så. Han är appa. Attans. Då blir det ingen ace för mig. Kan jag inte få ett enda kiss? Det är så fint. Det är fortsatt fint. Det är så jävla fint! Åh, han fantade för det där. Oh my god, vad vackert. Ja, men det är så fint. Snälla, sprid dig lite. Nej! Nej! Ja! Ja! Nej, han var bäppa. Ja. Vänta, va? Ja, du. Vilken runda. Tre smokes banan. Rotar du, Ali? Jag tar över här. Ja. Och inne, sajt. Ja, grym. Ja, det är så fint. Ja, boy. Där bort. Helt sjukt. Nej! Du hinner då, tror jag. Ja, det är faktiskt möjligt. En minut? Ja, men jag menar alltså, innan de är någon här. Båda var ju ja. B. Varför ska du lämna mig för? Ja, men det är för att du är bäst på att klatscha. Nej, det är jag inte. Jag motbevisar dig nu. Jag ska motbevisa dig. Klatscha med en Glock.
händer ju inte. Först frågar vi rundan och sen frågar dem. Sweep, wow. Add.